Här ska jag visa dig hur feedbacken löser vänstersvängsproblemet. Här har vi en sån här spegel. Den där tar vi fram. Nu ska jag visa, jag kan sätta kameran här på korgen också. Men jag gör inte det nu. Nu kan jag för fan vända på huvudet, vad roligt. Jag kunde vända på huvudet, Lars. Det kom ingen. Jag har den där annars. Den där spegeln är skitbra. Är det? Spegeln är skitbra. Titta, nu gör vi en fjoling här, Lars. Ser du? Jag undrar vad det här kostar. Det kostar. Ja, man får väl köra så där. Det är smartare att göra så där än att stå där ute och vänta på den där bilen. Han kom ju fort den där. Han körde ju för fan i 120, 130, 140, såg man ju. Det finns en app, Lars, du kan sätta i mobilen. Som du ser hur fort bilarna kör. Det finns en app. Det var någon annan app som är intressant här häromdagen också. Det finns mycket appar nu. Som det är program som man sätter. Du har ju så ny mobil, du har ju en bra mobil. Så du kan i princip ta temperaturen på dig själv också. Om du har feber. Om du har den appen. Så kan du det. Och sen leverprickarna kan du ta och titta på också. Det får du också besked om att de är farliga eller icke farliga. Det är mycket sånt där nu. Men som varnar ju för att det kan komma någon snubbe, någon forskare eller något sånt där. Eller någon kändis. Som de har snott hans, hela honom. Hans prat och alltihopa. Så kan de förvränga hans utskap. Så de vill stoppa det här nu. Den här utvecklingen. Men det kommer de inte kunna göra. För det är privata snubbar som styr utvecklingen. Och de vill ju ha sådana här fördelar. Med de här apparna, high tech. Så det hjälper inte om de stoppar. Det skulle ha stoppats för länge sedan. Det skulle inte få funnits den jävla mobilen överhuvudtaget. Jag vill inte ha dem i början. Jag vill inte ha 2G, 1G. Jag vill ha tråd. Men det är lika illa med tråden med eftersom det är privata som styr det med. Staten har ingen talan där. Inte ens Finansinspektionen styr staten, alltså över bankerna. De skrattar ju åt dem bara. Och sen ska det vara en oberoende riksbank. Han ska vara oberoende. De ska vara oberoende där. Från vem? Det är helt sjukt. Oberoende. Ja du, jo du. De ska alltså vara oligarker som sitter i Riksbanken. För det är de som skapar nya pengar på skuld. Jag tänkte till lite nu, Lars. Jag är inte så dum som jag ser ut. Titta vad gulliga de är där borta, Lars. Tje, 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 tje. Jag kan gå och sno mjölk ifrån dem. Kalven, det blir alltid över mjölk nu. För det är bara en kalv. Och det blir alltid över. Jag tror det. Mjölkkossorna, vet du, de måste ju ha en kalv ibland. För annars kommer det ingen mjölk. Vart tog de där kalvarna vägen? Jo, de tar bort dem från kossan. Och sen får kossan ge oss mjölk. Så funkar det. Har du tänkt på det, Lars? Det är ganska fult. Ost också. Ost som vi köper hela dagarna. Jag såg en snubbe. Han har slutat köpa ost och kött. Hur ska det gå, Lars, om du skulle sluta köpa ost och kött? Ah, det skulle vara jobbigt. Ja, men i Indien, vet du, där fanns det fina grönsaker, vet du. Jävla god mat utan kött. Inte ens ost åt man där. Och men man åt en vit sån där sås som var mjölkbaserad. Och sen var det bananblad. Det gör de väl i Filippinerna med. Det är hinduerna är ju där också. Matkulturen. Det är Buddha, han är ju hindu. Buddha. Han är ju... Han kommer ju från hinduismen, buddhismen. Det är filosofi. En filosof. Religion. Confucius. Du ska lyssna på de gamla. Ska lyssna på de gamla gubbarna och kärringarna. De vet bäst. Confucius. Ismer också, det är ismer. Nu gillar lite ismer. Han är emot ismerna. Hela han är en ism kanske. Och hans gäng.
Men de har ju som sagt ganska mycket information, gam. Fast det här med Sönder och Härska, det fanns ju Sönder och Härskning, det var ju Lasse och Lisaberg som åkte ut i Afrika. Sönder och Härska, tror jag. Gustav Nilsson i Botswana, han var väl där och gjorde nytta i Afrika. Det finns de som gör det. Lennart, han åkte till Zimbabwe och gjorde nytta med. Han hade en liten plott där. Och sen odlade han en massa saker som han... Och sen pepparrot, jag skickade pepparrot åt han. Som han började dela. Introducera. Det hade de inte innan. Britterna, Cicerot glömde pepparroten när, han åkte, när de tog över där en gång i tiden. Berkeley och Livingstone. De möttes med det Victoria-fallet. När de lekte efter Nilens källor, sa de. Men det var ju bara ut, de var ute efter då. Det var väl guldtörsten som portugiser och spanjorer påstod att de var så guldtörstiga, vet du, den Sydamerika, men och britterna inte var guldtörstiga, romarna. De tog över England bara för att det var, fanns ju koppar där. Eller mässig koppar, det fanns ju bly, gruvor. Brittiska öarna, det var ju romarriket då. Men de kunde inte ta hela alltihopa. Sägs det, det finns en mur genom hela. Och prins Charles, han kommer ju från, han är tysk. Han är german. Ja, det är väl alla britter också från början. Kelter och britter. Innan de, vikingarna var ju där också. Fast före dem. Franciskaner munkar och sen katolska kyrkor och tillbaka. Ja. Man hittar någonting någonstans nu. Vad var det för någonting? Jo, de har hittat någonting i Paris. Från Jesu tid. Då måste jag kommentera där. Det kanske Simon syndares skelett. Simon syndars skelett som ligger i Paris. Det är ingen som vet. Korsidan tog med sig grejer, vet du. Frimurarna. Frimurarna tog med sig skallar också. Det är gammalt det där frimurer. Lite gammalt. Jag tror kvinnorna frimurar också nu, fast de har egna, de kör eget. För grabbarna släpper inte in dem i frimurar och i ordrarna. Tempelridderordrar och sånt där, fina folk. Sen skäller de på arbetarklassen att de är med i facket. Fackföreningsrörelsen, det är farligt. Men där får ju alla vara med om de vill, om man betalar till fackföreningarna, då får man ju vara med. Kanske. Ja, sen är fackerna styrs av maffian, vet du, då är det ju liksom ju, det blir ju det. Mer och mer. Näringslivet har inte rent i sina egna, ja, de har ju, det är man medlem i för Svenskt Näringsliv, då är man ju medlem. Det är också en förening. Skattebrottsförening. Det håller de inte rent. De säger att de håller rent, men fisken ruttnar ju uppifrån huvudet, sägs det. Det är sant. Man kan sitta i frimurarorden och sen få tips om hur man ska köpa och sälja värdepapper. För nu ska vi göra lite grejer här. Du ska sälja nu. De där ska du sälja, så ska du köpa dem där. Ingen insyn. Och där sitter Damberg. Damberg sitter där. Son av en fackpamp. Det känns rimmar illa. Han är bara med och spionerar på fienden. Alltså funkar det inte. Det gjorde det kanske så förr. Till och med Branting sa ju till kungen att du ska inte åka ner till Bismarck. Fly landet. Hjalmar, han sa till kungen att han var ju polare med kungen. Han har åkt ner till Bismarck och vi blir av med eländet. Det makten går i arv. Alltså, republikanerna i England, London, de har varit nedslagna igår. Det var farligt att tycka till om kungahuset. Det är hårt. Men de får ju betala nu. Vi slipper betala EU. Det var den största EU-bidragstagaren. Det var engelska kungahuset. Bland de största.
För de lämnar ju EU, som sagt. Det är mycket underhåll. Slott här i Säten. Det är väl bättre att folk minskar ner på boytorna istället. Man behöver inte ha så jävla mycket boyta, för att man kan inte göra rent allting själv. Nej, då har de fixat rutbidrag, vet du. För att de ska kunna klara det. Det är sådana här lägen man ska ta bort sådana bidrag till överklassen. Men det har vi inte nu när vi har de här som styr. Utan det är kommuner och sen regioner som får klämma åt nu, hårt. Och sen även pensionärerna snart, och sen ja, det blir mer, ja, och sen de lytta och lama handikappade. De får ju betala. Men att de inte fattar det när de röstar in dem. Jag förstår inte vad de tänker med. Det är så varje gång. Det var ju 5 jobbskatteavdrag förra gången. De lånade till det femte, va. Så kallade, alltså det var ju procent. De som tjänar mest fick ju mest, alltså. Om de kunde göra så att de ger dem som arbetar, som har låga löner, allt, va. Men det händer aldrig. Så klyftorna minskar. Det vill de inte. Det är ju ett spel det där. De menar på att de vill minska klyftor i samhällena. För det är bättre för alla. Men de gör ju tvärsom hela tiden. Och då ljuger man ju. De gör tvärsom. Gungar och karuseller. Och statens finanser är goda nu. Men det vet de ju om nu kanske. Så då kommer de att tulla på. Ja, men det kan bli krisetider framöver här nu. Så rädda dollarn, vet du, med vapenmakt, om inte annat. Och då är det Brasilien och Kina och Indien, Ryssland, Iran och alla länder som måste... De måste i princip sluta hålla på och skita och handla med dollarn. Det blir svårt. Det blir till och med svårt för dem att få igenom en sån här höjning av... De måste höja sin så kallade lånedel nu igen. Hur många biljoner är det i dollar? Republikanerna går emot. De tycker att det... Fast de vill ju ha pengar till militären, så det... Då måste man ta det någon annanstans ifrån. Statsskulden. För de amorterar på statsskulden, det gör de, men det blir dyrt det med framöver. Bara amorteringar, alltså, hålla igång ett. Amorteringarna som, det sjunker ju aldrig. Och det är ju helt fel att ha sånt system på Tellus. Alltså privata oligarker äger dollarn. Det är väl bara 4 banker nu som är stora i USA med, och deras ägare då. Sen är det väl andra som har köpt in sig också. Men inte Saudiarabien här håller igång ett petrodollar. Då kan det bli, då får vi gå in till Saudiarabien och sen tillsätta en annan prins där. Det är väl det som är på gång. Eller också mular man honom. Det är så det fungerar, tyvärr. Det är idioter som styr världen. De var det så länge nu. Medierna äger de också, de äger alla medier. Sverige framförallt, här är det ju Skipstedt och Bonnier som har allting nästan. Vad fan, alltså, pressstöd, vad fan gör man pressstöd för om de inte går runt? Då ska de ju bort, alltså. Skitblaskorna med de här... De tidningar och skit, det bara ljuger de. Men folk läser skiten. Tilläggskungen. Bläderex. Och sen är de fulla med miljöfarliga papper, alltså. Det var bättre för med svart, ja, då var det blyat.
Fick de bli i fingrarna, grabbarna, när de satt och damerna som satt och la ditt bokstäver på pressarna. Blyade fingrar. Jag har bly i mina fingrar, jag har bly i min kropp. Jag är typograf, jag är sättare. Rättarsättare är jag. Ja, jag är jättemycket för det där alltså. Ja, vad sa du till, sa du? Till sa du, så vi hovar in lite kosing nu på Eurolotto, vet du, på. Och sen köpa någonting här bort igenom. Och bli patron. Det finns där fina sommarstugor borta, det finns till och med gårdar. Mäklarna, jag tror inte mäklarna har så fett nu. Man ser i tidningen, det är inte så mycket utbud på fastigheter. Så mäklarna får väl konkurrera med varandra lite. Ja, men de har hela Europa, de har hela Europa att jobba på. Men det är konkurrens där med. Det är bankerna som styr, det är bankanställda mäklare, det är bankanställda med. Det är det. Arenden. Nu kommer arrendatorn och åker runt och tittar som är nere i Skåne. Vad hette han den där? Av Trolle, Ljungby och Wachmeister. Arrendatorn, han lever ännu. Fideikommi. Bo, Fideikommi Bo, han, Lillpöken, han ville bli kock. Han har väl pratat med kocken i Stockholm. Eller på Eckerö. Han har varit där och jagat, vet du. Det är fint jobb att vara kock först. Först kock och sen blir man landlord. Sen. Rådjursadlar och sånt där ska man kunna laga, vet du. Och stycka såklart. Stycka ska man lära sig. Vad har vi för kräm kvar? Krämdosa. Han har gått ganska skapligt den här nu. Han trilskas några gånger bara. Men det är just när man börjar köra. Det är då han håller på. Han kalvade in i Flen också i centrum. Det låter hemskt om motorn. Men vi kör slut på motorn. Det är inte mer att göra. Det fanns järnålderskravar på andra sidan sjön här också, såg jag. Ja, jag har tänkt på det också. Det finns väl här också, här. Troligtvis. Det är bara att ingen som har hittat dem. Vad hade de med järn? Inga fyrstenspetsar, det var järnspetsar kanske. Det är inte så länge sedan som det, stenåldern är lite längre. Sen har det varit istid också, har det inte det? Emellan. Nej, det har det inte varit. Istiden var 10 000 år sedan. Som det här nu. Här är det också sjöbotten här, havsbån. Det är små öar. Kanske. Sen tar vi så berget. Där har det säkert varit bebyggelse på. Det är till och med lite källa på berget där. Men det är ingen som har undersökt. Jag kan ta grävspad och sen metalldetektor, men det är järnåldern, för fast man skulle hitta mycket på gården hemma, men det är bara skräp. Taggtrådsbitar och små metallbitar. Men där uppe, det är taggtråd här också har varit. Där kan man hitta saker med metalldetektor. Med rotvälter som ramlar kull, tallar, där kan man hitta saker. Men jag vet inte om man ska tala om någonting för dem. Det blir ett jävla hallå bara. Det är inget värdefullt. Jo, men järnåldern är... Det är inte så att man är... Man ska bara lämna det till forskningen. Vetenskapen. De kan ju till och med se att det har varit bebyggelse på det ställen med nya grejer.
Det är intressant. Och sen den här skogen som är här nu. Ja, den kanske har funnits i alla tider. Det kan nog vara så att de var på... Var det lövskog istället bara? Det är sant. Och de där sträckorna på himlen där uppe, undrar vad det är för någonting. Ja, det är ett streck. Sen är det några som har gått, som har försvunnit längre bak där. Det är Kastrup, Arlanda. Men jag har inte kommit igång riktigt än i alla fall, för det var mycket mer förr, vissa tider på dygndagen. Då såg man massor med flygplan. Så det är ganska, det är inte så mycket ändå som det ska vara. Förmiddag eftermiddagsflyget. Inrikes. Ja, men det är, sen är det utrikes också. Man flyger till Kastrup, sen byter man ju där. Längre bak där borta finns det två streck också som håller på att upplösa sig. De menar på att det är gifter de sprider nu, oligarkerna, de sprider gift. Ja, det ska inte förvåna mig, det är något som har haft roligt här också. Förstår vad gummit det är slut, gummina tar ju slut på däcken, det är ganska dumt att hålla på så här, men okej, det är upp till var och en. 3 millimeter kvar, ja det är bara 1 millimeter nu, jag har lekt lite i helgen. Så det gäller att däcken av bilen står. Framvagnsinställning är bra bak i bakvagnen också, så att det inte nöter på ytterkanter. Vet. Mest, de nöter mer på ett... Handbromsen ska ta, vet. In med handbromsen, det är fram, ja det är fram, det är fram det klirar. Bak sitter det. Låsning. Ja, men hur fan är det när det är bakhjulsdrift då? Hur fan funkar det då? Ja, men det är ju, då sitter handbromsen fram, ja. Så är det. Då blir jag backad alltså. Ja, fjulsdriften, det går ju inte. Börna med här riktigt. Jo, det går ju, för att du kan ju... Då är handbromsen bak. Sen nöter på framhjulen. Det luktar inte så gott om det där heller faktiskt. Det luktar skit. Det blir säkert på köpet Alzheimers eller demens när man blir äldre. Man suger det för mycket av den skiten. Alla gånger. Men, vadå? Det är naturligt att det blir hjärnsläpp. Jag har haft hjärnsläpp ett par dagar, eller någon vecka, några veckor, haft huvudvärk. Men jag kan det vara spänningshuvudvärk också som kommer, tror jag. Jag har en jävla korsryggsjävel som är dum i huvudet. Men det är tack vare operationen i knä också kan tänkas att det har blivit något. Och sen har man ju, artrosen går ju runt i kroppen. Det ger sig ju inte. Skelettförändringar går ju runt. Då kan jag bara trycka i skallen också. Nu, flygplan. Karair. Bromma, Karair. DC-3er, vad fina tider. Norrköping, Tammerfors, vet du. Det var också en DC-3, 1968 var det väl, 69. En liten tjej och jag fick åka. Det var bara vi på det flyget. Vi går fram till kapten och tittar på grejerna där framme. Det är sånt man minns. Men det här är något större flygplan. Militär som håller på kanske. Det är också där det Skavsta, Oslo. Något sånt där. Det kan man se på nätet. Man kan kolla, man kan kolla vad det är för flyg också. Om man vill. Appen, den där appen, jag hade den ett tag. Man är intresserad. Då ser man vad det är för flygplan och nationalitet och var den ska någonstans och alltihop det där. Förstår. Så. Nu är vi framme. Borta bra men hemma bäst.
Den där postlådan. Ja, den tog jag bort, just det. Postlådan. Nu ska vi kanske jobba lite då. Ja, vi ska ta det lugnt nu. Ta där bultarna på den där jäkla. För det där hjulet, reservhjulet, jag vet inte om det är reservhjulet vårt. Det kan gå till pirrorna. Det är inte samma konstruktion, nämligen. Jag får inte den hjulet om jag inte tar den i bultarna. Jag ska kanske skifta mig. Oj, så. Nu står cykeln. Det är farliga grejer, Lars, där man lastar för mycket, vet du. Då tippar den. Står du? Så. Jag ska byta ventil här, däcket sen. Det är någon liten läckage. Jag får dra i luft alltid lite extra. Så det är cykelventilen där som... Som, jag har två nya såg jag. Jag köpte en ny sats där så fick jag två nya ventiler. Det är inget roligt att det läcker luft i däcken. Varje gång, eller mellan varje gång. Det läcker. Och det är ventilen tror jag. Nu kan vi det här, Lars. Hej då!